Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Och dagen till ära så har vi Skin Citys egna adventskalender. Och det här är så himla roligt, för att Skin Citys adventskalender brukar vara så himla bra, i alla fall de flesta åren. Och i år kommer den i den här dunderfina förvaringslådan som jag absolut kommer att behålla efteråt för att använda som just förvaring. Och den här har jag fått ifrån Skin City. Och jag har också en som jag kommer tävla ut till en utav er. Så nere i min beskrivning så kommer alltså en utav er ha chansen att vinna denna. Och precis som alla adventskalender videor hela den här säsongen, så vet ni att jag tävlar ut jättemånga. Och jag lämnar också reklamlänkar nedanför. Om ni bestämmer er för att köpa någon kalender får ni jättegärna gå via de länkarna. Om jag då har hjälpt er att välja vilken kalender ni ska ha. Och idag ska vi alltså prata om Skin Citys adventskalender. Jag har öppnat relativt många adventskalender vid det här laget. Det rasslar på nu. Nu kommer det komma många på kort tid. Jag hoppas att ni är lika taggade som jag. Så kika in spellistan. Glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhetscontent, unboxings. Jag vloggar också en del. Och well, I'm excited. Den här är så himla fin i år verkligen. Och det här är så små påsar. Just det här är lucka nummer 3. De ser jättefina ut. Vi har 3 här, vi har 4 här, 5, det känns som att 1 och 2, åh, de ligger bra i den här, då ska jag lägga tillbaka i ordningen. De ligger bra i den här. Och den här kostar då, det står att min lilla fusklapp, 1799 kronor, alltså 1800 kronor. Och den är värd över 7000 svenska kronor, vilket är så jädrans bra alltså. Så jag är supertaggad på att se vad som gömmer sig i den här kalendern. Vi börjar nu bara, hörni. Jag blev direkt distraherad av min lilla vovve som kommer här springande. Men här kommer alltså lucka nummer 1. Oh! Vi börjar strong med en fullstorlek, och det här är Verso's Eye Cream with Oat. Och Verso är ju ett superavancerat lyxigt märke ifrån Sverige. Som alla älskar, mig själv inkluderat. Och det här är alltså deras Oat Eye Cream, som är en väldigt närande formula. Så den är väldigt så här återfuktande, lugnande och så vidare. Den har liksom ingen massa aktiva produkter i sig, eller ingredienser, förlåt. Supertrevlig, och det här är 15 ml. Så vi börjar alltså starkt på en 15 ml ögonkräm. Very good. Vi ska se här. Här har vi lucka nummer 2. Jag älskar att de ligger i ordning så ni slipper bli så arga på mig för att jag aldrig hittar någonting i den här någon gång. Oh, Iflon, lilla plöplö. Det här är jag vet inte hur man säger Plantec, men det här är Planteks The Flower Power Face Oil. Och Plantec är ett av Skin Citys egna märken, och jag tycker verkligen om Plantec som ett märke. 15 ml är inte riktigt fullstorlek, men det är ett väldigt bra storlek för oljor, man behöver så himla lite. Plantec är ett så här, lite så här green brand, och de jobbar väldigt mycket med pre- och postbiotics och så. De är också gjorda i Sverige, och jag gillar Plantec jättemycket som ett märke. Så det är roligt tycker jag. Så där har vi de två första produkterna, mycket bra, mycket roligt. Vad hade vi här nu? Vi hade ju 3 innan. Nej, det här var 5, nu fuskar jag nästan direkt. Va? I lucka nummer 3 så har vi ifrån Elemis. Oh, det här är Elemis Superfood Glow Moisturizer. Och det här är alltså Elemis dagkräm till ansiktet som har fullspäckat med lyster. Och den här produkten får vi ofta i kalendrarna, och med all rätt. Det är en jättefin lystergivande dagkräm som inte är speciellt tung och som sitter fint under makeup och så. Och det här är 20 millan. Jag skulle säga att det är en travel size, men det är en extremt bra travel size. Jag skulle säga att det här lätt är minst en månads användning i den här. So that is really, really, really nice. Take a yarg. More scary. Look at number 4. Låt oss se, look at number 4. Oh, en av mina, här tar vi en skål på, hörni. Idag har jag lyxat till det med en liten läskedryck. Som underhållningsdryck idag. Det här är från Beauty Pacific. Och det här är deras Instant Hydrating Mask. Kan du komma över doften? För jag personligen tycker att den här doftar blöt röv. Så är det här något av de bästa fuktmaskerna på marknaden. Jag har gått igenom ändlöst många fullstorlekar. Det är rätt länge sedan jag hade en fullstorlek på den här faktiskt. Men den här är så bra. Det är en väldigt, väldigt snäll fuktfokuserad mask som jag gärna har som nattkräm på kvällarna.
Den är superbra, också jättefint att lägga ett tjockare lager innan du ska sminka dig och sen bara typ ta bort överflödet, förstår ni? Alltså låta det sitta på en stund och sen inte torka av, utan, alltså inte skölja av utan bara liksom ta bort överblivet, så är den jättefin under makeup också. So that's really nice. Hittills 4 av 4, jag dreglar lite, 4 av 4 very good products. Lucka nummer 5. Jag gillar de här små påsarna, de är lite så här regnklädiga. Förstår ni vad jag menar då? I regnkläriga påse nummer 5 så har vi ifrån Exuvians, deras konsumentbaserade linje är det här då, för de har ju också en som är lite mer så här pro eller så. Och det här är deras Normal Combination Deep Cleansing, eller Deep Cleanser med AHA. Och det här är alltså en rengöring som också har glycolic acid och gluco, jättesvårt ord, gluco någonting jättesvårt. Och om man vill ha, om man har en sån här cleanser med någon typ av exfoliering i, AHA, BHA och så vidare, då luddrar ni upp och tvättar ansiktet och sen låter ni bara sitta lite grann. Jag vet faktiskt ärligt talat inte riktigt hur länge, för att jag brukar inte behöva använda den typen av produkt för mycket. Men ja, jag älskar allting Exuvians. De gör ju ett fantastiskt jobb, jag har dock inte testat den här så jag kan inte säga helt säkert. Men bra storlek också. Den här kalendern börjar ju verkligen bra för hudvårdsnörden, kan vi säga. I lucka nummer 6 så är det ifrån Skin City Skincares egna, eller Skin Citys egna märke Skin City Skincare, så har jag fått deras Body Cleanser Shower Power Peel. Och den här i full storlek har jag i min dusch as we speak. Den här är så trevlig. Det är liksom en BHA och jag tror kanske att det är AHA också i den, men det är i alla fall BHA och en, det är lite konin också, skrubb till kroppen. Så det jag brukar göra är jag lägger den, jag tvättar mig först och sen så lägger jag den på huden så här, masserar ut den, låter den sitta lite grann. Och sen så bara försiktigt masserar jag av den, då får jag en jättefin skrubb på kroppen. Den här är super super trevlig på alla sätt och vis. Och det här är då 50 ml, ska jag definitivt lägga i min lilla bra att ha låda typ när jag reser eller åker iväg eller packar något eller så. Den här är really nice. Jag gillar faktiskt de här kroppsprodukterna från Skin City Skincare riktigt mycket, de är kanoners. Det här båda har ju gott hörni, om det fortsätter så här bra, är vi på 6, 2, 4, 6, ja då är det 7 nu. Då om det fortsätter så här bra, då kommer den här kalendern att bli ett vinnare. Nu ska vi exfoliera oss igen hörni. Det här är från Medicate, som ni vet också är ett av mina mest använda märken, alltså någonsin, dock använt ganska lite sista året. Inte av någon annan anledning att jag har haft så mycket annat roligt att testa. Men Medicate är verkligen ett helt fantastiskt märke tycker jag. Och det här är deras Sleep Glycolic och det är en pil med glycolic acid. Och den är ganska rivig. Personligen så behöver inte jag så här mycket riv i min exfoliering. Men det är en väldigt, väldigt trevlig exfoliering som kommer göra verkligen hud mer, mindre texturerad och betydligt mer lyster. So that's nice. Och detta? Är det en enkel åtta? Jajamän. Låt oss se. I åttan så har vi från Declior, så har vi fått deras mandarin värte. Det är deras vitamin glow cream. Och jag har inte använt denna. Det är 15 ml, bra storlek. Vi har ju 20 ml sedan tidigt. Hejdå, Elmis. I'm gonna miss you. 20 ml har vi fått tidigare, det här är 15. Bra storlek, lilla Elemis. Jag blir så stressad när de hamnar på marken. Och så vet ni att jag alltid ramlar saker på marken, trots att jag nu mera har det här stora fantastiska bordet. I lucka nummer 9 så har vi ifrån Claire's, som är en av alla våra favorit K-beauty märken deras Supple Preparation Unscented Toner. En av, om inte marknadens mest populära fukttoner. Det är också en sån här produkt som dyker upp enormt mycket i kalendrarna. Både blandkalendrarna, hudvårdskalendrarna och så vidare. Men det här är alltså en återfuktande toner. Och det här är då som sagt en unscented. Den vanliga varianten, alltså originalet, har parfym i sig. Det har inte den här. Och den är verkligen tvärbra. Alltså den är verkligen det. Personligen så föredrar jag Dr. Shurikles Glow, nej, Dr. Shurikles Hydrating Toner. Men det är bara personlig preferens. Jag tycker att den helt enkelt, jag får mer lyster och mer fukt utav den än vad jag får från Claire's. Med det sagt så skulle jag mer gärna använda Claire's variant varje dag. Om jag liksom var det alternativet jag hade. 30 ml, very good. Det här är Babours ampuller.
Hur rätt kan man ha? Hur många adventskalender kan man ha när man känner på kartong och bara ampuller? Och jag vill bara förtydliga, för jag gnällde, det var väl i någon av Lykos adventskalender, att we are done with ampuller. Jag menar inte att ampuller är någonting tråkigt, det är bara det att när man har öppnat så många adventskalender som jag har, och även många utav er, då blir det liksom lite såhär, förlåt, men jag kommer inte använda alla dessa ampuller. Och vi har också fått ampuller i varenda hudvårdsadventskalender sedan kalendern blev en grej. Jag är liksom lite över det. Förstår ni? Och det säger jag med all kärlek som jag kan. Men det här är alltså Dr. Babors Power Serum ampuller. Hyaluronic acid, vitamin C och peptider. De här är skitbra, jättemånga av dem. Men jag pallar bara inte. I'm so sorry, but I just can't pall it. Och ni undrar också, mitt smink ser ut som kaos. Kolla på min senaste Kaja-video som jag la ut här på söndagen. Wow! It is what it is. Lucka nummer 11 i Skin Citys adventskalender. Sa jag det också att det är 25 luckor i den här? 'Cause it is. Åh, i lucka nummer 11 så har vi Hourglass, deras Brow Volumizing Fiber Gel i Soft Brunette. Eller Arch. Alltså produkten heter Arch. Åh! Det var den minsta lilla gulliplutten. Och jag har också tappat en nagel. Get over it. Så gullig. Har inte testat. 12. Ja, oj. 12 har åkt ut. Oj! Då hoppas vi att vi får balsamet då. Jag ska bara känna, ja, balsamet kommer lite senare. Det här är ifrån L'Adore. Som också är ett K-beauty-märke som fokuserar väldigt mycket på skalp och hårvård. Och det här är deras keratin LPP-shampoo. Och det här är alltså för torrt eller skadat, eller alltså färgat hår och så, alltså förstår ni, som är kemiskt skadat. Jag tror kanske att jag hoppar lite här bara för att, nej, det var inte, oh my god, den som jag trodde var balsamet. Vad hatar jag att få? Jo, shampoo utan balsam och balsam utan shampoo. Men det här i alla fall, den kanske kommer sen, jag kanske bara missar den. Oh my god, jag spoilade just för mig själv. Jävla okej, det här var i alla fall shampoo, och det här är ju en dödligt bra storlek, 150 ml. Den här är perfekt om man ska åka någonstans lite längre och inte vill ta med sina största flaskor liksom. Jag har ju mycket pumpar och sånt liksom. 150 ml, de här är bra. Jag har inte testat exakt den här LPP shampoot, men i min dusch nu så har jag den som är från L'Adore med grå kork. Det är typ för dry och någonting mer hår kanske. Den är svintrevlig i alla fall. Definitivt skulle tänka mig att ha kvar den här för att testa lite mer. 12 vad det gäller, då tar vi 13, du kommer alltid, jag tänker på resten av den här kalendern är, kommer det eget balsam? I 13 så har vi, oj, nu har de bjussit på oss, ifrån lyxmärket SkinCeuticals, så har vi fått deras Hydrating B5, en fluid, en återfuktande, en dagkräm helt enkelt, 15 ml, jag kan säga det att 50 ml den här kostar, ungefär typ som två njurar och en tå, ditt förstfödda barn, din hunds valpar, ja men du vet så. Bara små grejer. Inte testat just den här, men jag gillar SkinCeuticals. Är det värt prislappen? Jag vet inte. Är det verkligen det? Svårt att svara på sådana frågor. Är någonting någonsin värt prislappen? Jag vet inte. Men det är kul. Det är kul. Vad är det för nummer? 14. 1 och 4. Det är Paula's Choice, jag gillar det. Det här är från Paula's Choice, har vi fått deras Nightly Reconditioning Moisturizer. Jag tror att jag har testat allting från Paula's Choice, jag tror inte att jag har testat den här. Jo då. Nu känner jag igen den när jag öppnade den, det har jag visst gjort. Vad tyckte jag då? Det vet jag inte. Men det är också 15 ml. Samma som, nej, 20 ml var det Elemis-krämen som jag tydligen slängde under granen. Den är till tomten, hörni. Spännande. I love me some Paula's Choice. You guys know this. Och nu var den här som jag spoilade för mig själv. Det här är alltså lucka nummer 16. Åh! Åh! Okej! Det här är från märket Elementra. Åh, det är mycket sån här ludd på allting. Elementra, vi har pratat om det innan när jag pratade om mina årsfavoriter för 2022, 23, vilket år är vi nu? Ja, förra året alltså, 2023 är det nu, så 2022, matte. Det här är i alla fall Elementra, då pratade jag, det jag skulle säga var att då pratade jag om hur mycket jag tyckte om det här märket. Det här kan bli en ny
favorite. Det här är alltså deras mineralvatten. Jag har inte testat just mineralvattnet. Det här är en fullstorlek, 200 ml. Med det sagt, allt jag har testat från det här märket har varit, och det är kanske 6, 7, 8 produkter vid det här laget. Så jag är väldigt, väldigt taggad. Det är alltså tydligen samma formulerare som till mycket utav Dermaceutics produkter som är mina boos. I love them. Så det är jättekul. Little Miss Rell. Jag hoppade för över till 16. Jag hoppade över 15. Så nu är det någon jävel som är här idag. Jag ber om ursäkt. Jag gör inte de här sakerna för att irritera er. Oh, ifrån Evolve har vi fått guldmasken eller? Nej, vi har fått Radiant Glow 2-in-1 Mask Scrub. Oh, kolla, det ser ut som en kaffe. Luktar också kaffe och kakao typ. Undrar om det här, alltså jag brukade ju älska, ni vet att jag använder inte Body Shop längre. Jag kommer antagligen att öppna Body Shops adventskalender om jag köper dem, men jag pratar aldrig om Body Shop längre. Men de brukade ha en kaffemask som jag älskade när jag jobbade på Body Shop. Och den här luktar precis som den, så den här kanske jag måste testa av ren och skär nostalgi. 30 mil, bra storlek. 20, 17, 16, 18, 17 tar vi då. Ska vi se vad 17 bjuder på. Det är 2 Filargis. I den här så har vi lite Filargis. Vi har NCEF Reverse Eyes och Time Filler Intensiv ifrån Filorga. Och det är 2 stycken bebisar, 4 och 7 ml. Här har de i alla fall tagit åt sig lite. Du vet, tidigare har vi varit så här, men shit, jag vill inte, förlåt, men jag vill inte vakna upp en dag och ha 4 ml ögonkräm. Det är inte jättekul. De här som är liksom, vet, så här 15 mil och så, det är kul. Där kan du verkligen utvärdera produkten. Tycker du om dem så kan du köpa en, liksom en fullstorlek. De här ministorlekarna suger röv helt ärligt. Om du inte redan älskar produkterna och vill ha när du reser och så, för då är det såklart super nice. Med det sagt älskar jag förlag, jag tycker att de är ett trevligt märke. Men de, ja, här har vi i alla fall fått 2. Vilket gör mig lite mindre bitter. Inte helt obitter, men lite mindre bitter. 18 får vi nu då. Jag kan lägga mina röda punge. Från Make the Make så har vi fått deras Dual Soul Cheek och Lip Gloss. Det här hade jag hemma förr, eller jag har det kanske kvar fortfarande. Men jag testade aldrig, det är alltså ett genomskinligt gloss. Som man använder på kinder, läppar och så vidare. Och det blir rosa. Men jag har inte testat. Varför? Jag vet inte, det blev väl antagligen så. När det släpptes så var jag väl upptagen med någonting precis då. Sen, ja. Jaha, ja. Jag har att göra så att säga. Men kul! Fullstorlek Make the Make. Älskar märket Make the Make. De har inte släppt så jättemycket nytt i år. Men en del. Var det 19 eller? Var det där 18? App. Appelipopop. Då kör vi 19. Oj, Sensai, det är fint. Fint, sörni. I Sensize så har vi deras Cellular Performance Cream i 8 ml. Och jag hoppas alltid när jag ser en Sensize ask i adventskalendern att det är nattmasken. För det är den bästa nattmasken på universums historia. Men den är så fucking dyr. Så jag älskar att spara på dem. Det här är krämen. I have this in the bathroom actually. And I really like it. Babys. 24 är det ju inte. 23, 25. 25 är stor. 20. Är det 20? 19, ja det är det nog. Här är en tub. Clarins eller? Ja. Du vet att ibland ibland ser man tuberna utan att se texten. Det här är kroppskrämen ifrån Clarins. Och det är deras Balm Corps, alltså deras Moisture Rich Body Lotion. Och den här är serinigt trevlig. Jag vet att jag är, han doftar ganska starkt av blommor. Den luktar så gott. Och den här är så trevlig. Jag brukar spara den här för att ni vet att jag älskar att smörja in mig. Det är det skönaste jag vet i hela universums historia. Nu ska vi se, här är lite kitmasker eller? Vem, så är det min absoluta favorit. Hack, det är 2 stycken också. Det är 2 olika! Oh my god. Du vet att Hygel Reduce masken och också Propolis masken från Dr. Circle. Dr. Circle är ju antagligen, jag vet att jag pratar om att Medicate är ett av mina favoritmärken och så vidare och så vidare. Men Dr. Circle, om jag bara får välja ett enda hudvårdsmärke så är det antagligen Dr. Circle eller Paula's Choice. Om jag bara får välja ett annat. Och det här är en av mina favoritsheetmasker genom tiderna. Och här har vi också fått deras Hygel Reduce Hydrogel Neck Mask. Så man sätter den här. Och det
ska bli roligt. Den har inte jag testat ifrån dem. Och ja, jag älskar deras sheet mask. Så, eller jag älskar allt från Dr. Sherton. De kan typ inte, och dina ögon gör någonting fel. 21. Fanns den 21, tror ni? 22. Var det där? 22. 23. 24. 25. Okej. Det var nog 21 jag öppnade den nyss, eller? Stämmer det? Ja, det var det ju. Okej. Okay. 22. Vad har vi där? Där kom då Dermaceutic som jag pratade om innan. Absolut avguda Dermaceutic. Älskar också de här 50 ml förpackningarna. Nu när jag var iväg hela förra veckan så hade jag med mig flera stycken av de här 15 ml. Det här är Acne Biomet som är en jättetrevlig nattkräm för den som har med acne-prone hud eller mycket orenheter och så. Både salicylic acid, glycolic acid och lite så andra väldigt stimulerande ämnen. Very nice indeed. 23. Vi har 3 luckor kvar. Kom igen nu. De här måste vara riktigt bra för att det ska bli en 10 poängare. Oj, det här är All I Wanted Cleansing Oil från Plant Tech också. Kanske lite det snålaste laget tycker jag, eftersom Plant Tech också är en av Skin Citys egna märken. Förstår ni? Man har ju en helt annan marginal, tänker jag. Det hade kunnat vara tillsammans med Plant Tech Face Oilen tidigare. I'm sorry, but I think so. 50 mil, trevligt. Så 4. I 4. Nej, 2-4. 24. Så är det. Oj, vad lyxigt. Dr. Levi, som är ett superlyxigt Switzerland brand. Alltså Schweiz. Och det är deras Radical Reboot Pro Peel. 10% acids, enzymer och naturliga microbeads, med andra ord, det är en 3-in-1 exfoliering. Very fancy av dem. Och i den sista luckan så är det Skin City Skincare. Och där har vi fått deras Mellow Moisture Serum. Och det här är deras 20% glycerin serum. Och det här serumet tror jag att jättemånga utav er kommer att tycka om. För det är som sagt glycerin, vitaminer, tvärbra. Svin fin serum och också en full storlek. Och där hör ni, så har vi öppnat Skin Citys adventskalender 2023. Jag kan säga redan nu, är det här den bästa adventskalendern i år? Absolut inte. Är det här en dålig kalender? Absolut inte. Det här är faktiskt en riktigt trevlig kalender. För hudvårdsnörden så kommer hudvårdsnörden att vara mycket nöjd. Det är en rolig mix tycker jag. Jag stör mig som fan på att vi bara får shampoo och inget balsam. Vad ska jag göra med det? Några av storlekarna hade definitivt kunnat vara bättre. Och jag tycker också att det hade varit roligt om de hade lagt in någon mer sminkprodukt. Det tycker jag alltid. Med det sagt så tycker jag att den här är en bra kalender. Den kommer definitivt sälja bra. I really like it. Så fort den finns att köpa så kommer jag att uppdatera min reklamlänk här nere. För använd jättegärna den när ni handlar kalendrarna. Titta gärna in spellistan som heter Adventskalender 2023. Och glöm för tusan inte bort att tävla. Alla mina regler för hur jag tävlar ut kalendrarna står i min beskrivning. Och ni kommer då att få hemskickade kalendrarna, alla som har vunnit dem. Efter 20 november har jag dragit alla vinnarna, så ni kommer få dem i god tid innan 1 december. Med det sagt, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan har gjort det. Tack för att du tittade, så syns vi förhoppningsvis i min nästa video.